nu kött dig där. Är det hemma och så tjaska muy frälsare och för en stund ta möta honom och tacka för det han lej av Golgata. Mun Jesus livet och du skall leva. Mun Jesus livet tycker det igen. Tycker och evigt han vill med laja. Mot liv är värst att leva till. Han älskar mig. Mun Jesus livet och du skall leva. Mun Jesus livet tycker det igen. Det undrar mig center och jag är glad över att jag har blivit med om att börja detta här möte i kväll. Stämnan hever året heite eller tema är vänta dig av Jesus och det kan även vara något bättre
og heita av folk bei ung og gommel om å vente egene av Herren Jesus Kristus. Det som vi har i middel noen, det et livande Guds år. Ikke unger nå, men jeg har en av flere unger og en av flere baden. Og lykka fra bandsbeinet har vi vært sett i samband med God og Jesus og Guds år. Og så gjerne, lykka så gjerne i smådronker har vi ikke ivast i at Guds år satt. Og det en særlig årsak til det. Som fikk størst årene med langt i baden av åren. Det var 18. mai i 1948. Jeg var bare 9 år gammel. Jeg minnes det får på loftet, tjokkene her som gode, og jeg møtte mamma her oppe, da jeg kom opp på loftet. Det var nekos år brukt i okkar heime, og vi gikk i sundagsskola, og vi gikk i møte, og hørte nok om Guds år og om Jesus. Men hentet det stendte så klart for meg den. Mamma tog tvert om meg, og hun sier med meg, nå vant jeg Jesus for å komme kjøtt. Så nå har vi gjøtene finnes land teater. Jeg også er kanskje ikke noe om å ta som en smådronker, men mange hentet løtene rundt mer i hoa. God har sagt at gjøtene skulle få landteater. Vi leser flere steder i skriften om at Herren sier at han skal spreie der ut om Atlanheimen, men han skal savne der atter og Israelsfjallet. Vi leser til dem som heter i Esekiel 33 og Jeremias 31, heter våre profeter som levde langt undan Jesus er død. Og det hendte i år 70 år etter at Jesus var født, da ble Jerusalem lagt i øye, og jødene ble spredt ut om Atlanheim. Og i alle hese øltenar her var folk boja og langst etter akkurat for å hente som kunne prøve at årgods var satt. Men så hendte det. Just hendte det 18. mai 1948. Da hadde jødene ikke land 8 i 1848 år. Det minnes det folk tåke som et overvidelig program av Guds ord satt. Og det har så mange rønt eisen i livet om at Guds ord satt, og det som Guds ord sier avløytende. Og høves innehalte og høves tema i alle skriftene Jesus Kristus. Det stender om han og Johannes 1. kapitlet og vers 11-12 at vi kunne bare skal lese det opp som det Johannes 8 og vers 11 stender om Jesus. Han kom til sitt egna, men hans egna tok ikke imot i honom. Men så mange som tok imot i honom gav han måtte være Guds bøtten. Taimon som trygg var og navn hans
At ta emot det stendt reisen skriva i Rombrevn 6 at lønnen og synden djevor deien, men nage gava Guds evet liv i Kristi Jesus. Begge hesse støyene minn og nå at det en gava og vi vet å ta emot det. Det var således at jeg var ofte sterkt avvirket av det som hendte rundt meg da jeg var baden og unger. Og kjøtt var det klar over at det var alvorsamt å være menneske, og at vi skulle ikke alltid være her. Det er størst åren av meg at det var synderlige vannlukker og i min omkvarve. Det var nødje skip og 21 menn blinket bort og var under krøynen og stått frem og undan. For flere skip. I en nødner vekkere for 38 skip, 38 menn. 2 skip og var og 19 menn i kvarjen, men mannen ikke var imsanstende fra, men det var nøkver. Så i min omkvarve var det nøkver. Nøkver som måtte unga pappa. Nøkver åndsjer. Og dette var alvarsamt, også om kjøltom som er bad. Men så kom den der hvor at jeg var liv i skolen, og jeg skulle så gjøre akkurat. Og jeg tok ikke om å fære til skips. Kjøltom, det var alvarsamt, og vantet mye. Men så kom den der hvor jeg skulle stå. Det minns det vel. Det var 16. juli 1955, jeg var 15 år gammel. Jeg skulle fære ombord i skip, og som lå i havn, og så begynte jeg var i klokkan 6. Så klokkan var i 6:30 om morgenen, her og lei. Da vi satt i køkene, jeg og foreldrene, og skulle fære ombord av smyret. Da sier pappa med dette at men jeg har dømt og hørt til takka for frelsen og har du fyrt det første tur. Og vi får inn stovene og løtte jo knæ. Og det her er løtta som stendte pura klart for meg, som jeg aldri glemmer etter. Jeg åpnet min munn, og mine tankar får ut av Golgata. Jeg sa for meg hva Jesus var ferdig kjøkken for meg. Og jeg sier hon takk. Det var en stor løte for meg. Og så la jeg det, som vi leser, begynner vi frelsen en gava. Og vi har dørst golden. Og vi har ikke vil kraft av oss utan å ta imot. Sier takk. Og det er godt å få det gjort, og omgått det og kjøtt. Om du sitter inn her i kveld, hvis du finner le å si hånd takk, så åtte du gjort det nå. Du løyver alvarsamt. Vi kjente jo en og sannsje, han er nummer 1230 i båsen. Om Herren til kattleie nå i det, og vinner av møtes her. Om eier tog nå hei endan seg, hva er det domte til å møte her? Si, til røyer. Ja, vinner man si, det.
Tannsborningen ville gjerne sette en og kvarjen her kvöld. Du til røyer. Det var per om du fått løte det her. Og jeg har tro åren, det visste jeg, vi må debatten av trygg, men hentet løten stender for meg, enten det, som at jeg fikk en visse i mitt hjerte. At jeg har tid i måte gav Guds og sagt hon takk. Og det er så kommet fire i løyven om at man er kanskje, at man er se enda. Vi fikk en mini-trollene i Grønlandet. Og jeg skal si at jeg kom til at jeg hørte etter råpe at vi da var en mini-trollene. Ta for mine tanker ut av Golgata. Og jeg vet det godt at jeg kunne gjøre det. Og jeg sier henne en for en takk. At han er tid alle mine synder å se. Vi slår av i minnen av dem at det hendte noe, men godt er det å være til røyer. Det kan være så skjøtt at det bor etter åkken. Hvor mange har ikke sett seg i en bil og er inne i avløkene og løte seg. Og så løsene kom vi helt av fram. Det beste av ødelen og det eneste av rett å gjøre at takke imot det gav Guds. Takke honom som tog alle synder okkara og se. Det er et annet år som eller en annen hending som ofte har tatt fram eisen i mine baden og åren og min unge døven. Det var det at Jesus Kristus fer å komme etter. Bibelen er sånn. Bibelen sier at jødene skulle få land i etter og tar finke det. Bibelen sier at Jesus skal komme etter og han kommer etter. Og det er alvor som løter. Jeg skal lese et lite brot ur Lukas 16, og fra vers 24. «Tøy eins og snarljøse tøy til skittjer, lyser, lyker øren enda himmelsens og i hin, så skal menneskets soner være det i søgnen. Men først må han løye nøk over av rækere hos i att, og til så færd. Så fortsetter han og sier, «Sånt er tjekk av døven Noah, så skal leisene være av døven menneskets soner. De åtte og drukket, de giftest og våre bort og gift, lykka til han det. Noah får inn i ørkene, og flowen kom og gjør det enda av tarmenøtlen. Så sier han, fra vers 34, jeg sier til ham, det er nått. Skulle tvei være i en sång, Anna være tid vi, og Anna skal være ledig etter. Tver kvinner skulle melde som kvadd. Andre skal være tid vi, og andre skal være ledig etter. Tver menn skulle være ute av marskene. Andre skal være tid vi, og andre skal være ledig etter. Hette er Guds ord. Hette er samme år som sier at han skulle få land til at. Sier reisende at Jesus kommer at. Jeg vil heite en og kvinne og hoksa om dette her. En av her vil Jesus borte om det var få som ble frelst.
Han svarer ikke beinleis på det. Men han sier, «Teiver er mange, som enda atlas er inne og ikke gods. Men da i husbonden i Rasse, og snakket når, om det tar for å stande utenfor og banke på, skal han svære. Jeg kjenner det ikke mye. Det er godt å kjenne Jesus, og å være kjenter av hånden. Eisen nu, og jeg kom i hans her. Kjenner du Jesus, vinner min? Vil du komme og kjenne han? Kvöld. Så si honom takk. Det er ikke kraft av åkken til at krav er oppfylt. Det gjør det Jesus. Da Lazarus var deier i Betania, og Jesus kom til bygdena, kom Martha, siste Lazarus, ut imot i hånden. Og Jesus sier vi henne, og henne er sorg, og sier, jeg i oppreisningen og løyve. Han og tror om jeg skal leve om han dør, og hvert han og lever og tror om jeg skal i atler æver ikke dødja. Hatt lyft i hans her. Så sier han etter træt, setter han i en spurning. Tror du vis? Og la meg spørre til som sitter her i kveld. Tror du vis? Tror du var Jesus? Så stand det vel til. Så reisten tøyna sinter gold, så en tøyna sinter goldnar, og tøyt skolda bra og kvitta. Det kan være, onker sier, det skiljer det ikke, men det var ikke det som Jesus spurte Marti om. Han spurte jo ikke om å skilte det. Og så løs var det vi med, jeg skilte det ikke, men jeg valgte å trykke det. Og hvor døra var det eia trunn av Jesus. Tror du på Jesus, så er du fjalter i tryggeste borg, som jeg vet. Tror du ikke av Jesus, så måtte du være tidligere avgjør om det nå kveld. Det er mulig, det er en åpen hov til himmels i kveld. Men det er ikke alltid. Det er ikke alltid. Dette året som fer etter fer har prøvd seg selv å være satt. Mittelen annet det som jeg nevnte jeg begynner ved at han har 1848 år. Finke jødene landet at det er god det sagt det. Samme god som sier at han som tror av Jesus Kristus skal ikke fortapast, men her er et lov. Jeg vil heite og halte gå og vinne hvor det så er, og må tenke dette til ettertekt. Vi vet ikke hvordan langt vi det var mulig. Nå er det når jeg åpner i kveld, og det er det fulle av hvit og skjel. Jeg føler seg å ta avgjør. Takk han nå. Om du ivast og nøkker om vesten her, så kan du spyrja. Og innstill å ta seg mer om dette, så spyr endelig. Kontakta okran med eller okran annan. Og let dere kunne få en samrøy om dette, hvis det er noe som du har å spyrja om. Men spørningen er dette med, tror det var Jesus. Ingen sier at du skal skilja frelsen. Men tror det Guds ord. Og det har sikna hans i år, og sikna kvann som her er for slutten av skilt. Amen. Ja, vi får synge oss sammen, så
så får jag faktiskt höra vittnesmål från Erik och Simon. För att synka sin pist. För att synka Jesus halt mig vid till kross. Jesus allt mer ut och en kross är en kälta flöjer ända i länsanning sorg och böj och böj där vid krossen krossuren öt mig nära vägen livet här och i himlen och bättre pris från dig och Guds lampa krossen och till suttje bättre pröjs fram bäre krossuren allt mig nära vere till ett här och i himlen bättre pröjs fram bäre när jag krossen under nu landjast vill och boja brått ur skoin och kämmer du kött här stunder loja krossuren krossuren allt mig nära Ja, så syns jag vet han mer helt fast och vi får höra vittnesbörden.
je Gud sin feste Kristus heldur fast Kimstein søyn han bærer Han heldur fast Blåsta batsur fjågarna Mot i gylda sans Dörskjöpkur hit blåeran Han heldur fast Han heldur fast Han heldur fast Tui mein vinur elskar meg Han heldur fast Fyre med så ett liv han gav Kristus heldur fast Tröstur färre samman sen Mänge honom nast Kommen heima suttja skall Forstur bein og last Han heldur fast Han heldur fast Tui mein vinur elskar meg Han heldur fast Han heldur fast Han heldur fast Tui mein vinur elskar meg Han heldur fast Ja, så får jag höra en vittnesbörd först från A och så från Simon. Hej. Ska jag göra hej? Ja, jag har faktiskt skrivit ner telefonerna och jag var 3% så vänande så släcknar den inte. Men ja, det är som sagt och jag är 40 år och ur Kallbak. Och jag ätlar mig att röna ha en vittnesbörd och är faktiskt nog så nervös. Då hade jag också så mycket om Gud och det andra lilla livet. Om samfället vi han att jag vet nästan vad jag ska säga. Men jag kan så börja vid att säga att jag inte rönt att skriva en sån vittnesbörd som kommer in något bestämt vers eller som fyllt någon av som treiton eller att markera mig för vad jag ska säga och inte eller vad jag borde sagt. Tror jag att min vän är bara det kan vara några ärligt, några ärliga ord som kommer från mig till den som lustar. Och min vän vet så inte att det är en väldigt några vittnesbörder, men att ja, det är bara vara, jag vet inte, en samtal, men bara från mig. En viss samtal. Men ja, jag vet inte om det du erst, om du tror god eller inte. Kanske du tror att det är akkurat, men det gör en logisk mening. Att det är en personlig god som vill ha ett samfälle vid okon. Och jag kan också själv också att det här. Men jag får inte komma in och präck på annat till att jag skilda nu till själv. Det enaste jag vet är att här är en god, här kan jag slett inte fäta, jag kan slett inte skilja det. Men om det så var inte god så kan jag helt inte fäta. Det är akkurat lika naturligt alltid är. Och jag ska bara lycka läsa ett vers och i årtöknen så blev Lise i jar.
Och det är en något som jag huxar om. Lyd av herran av ödlun hjärstadönen, men lyd ikke av vid tøyt. Etla kanskje du trust av god, men tøyt samfunnet vi god er kanskje kallna. Jeg kan si for meg at jeg tykker vi er god, at han har skapt alt, at mennesker syndere, ønd, og at jeg vil skilt fra gode, men at Jesus står i krossen for akkurat det, og du kunne vi bli frelst om vi trykker han. Og det er så einfalt, så om onker i vast i tøy, så kom endelig å spyr meg, eller onker som vil gjøre at han det är så viktigt. Men det är inte bara det att det tycker jag Jesus och att han är frälst med att han dör krossen innanför. Det är inte att Jesus han är herre i min liv. Och det är det som jag också har också sälja om i stövnarna. Ja. Det är två ting som jag alltid kan säga har lite mer hjärta. Och det är vi vittnesbörden, alltså hur ser min vittnesbörd ut? Hur ser det ut att andra hittar efter mer min liv? Men eisen det vi har fortällt öron om Jesus, alltså till att vittna. Och det sätterna som jag också om, och som eisen kom fram i gör alltid, det är vi har fyllt Jesus. Hur ser det ut att fyllt Jesus i 100%? Och jag alltid spär hänga samman till att om jag inte har en vittnesbord så får jag ringa samvetskap för gode och så avvarskar det som mitt samfälle vid han. Men ja, som jag säger så är det ändå ungdomsstöna med rättliga rannsakande av det till att jag vill vid till att hjälpa till ungdomsmötena i några år. Och man skulle liksom tro, eller att jag tror att nu borde jag väl komma några steg eller alltså i de andra lönen nog stil längre än i världen i början. Men då jag såg att är fettlig åter och det som med tingarna, det som i huxarna, det som synderna. Och då folk ofta tås om alltså kanske vittna eller tås om det som de har stressvis så är det ofta att det också det har stressvis och det stämmer mallingarna. Och liksom kunde hitta att rätt då. Men så är det att vi väldigt inte mer till att i många säger vi att jag vittnar som jag har huxat något snäck om nu stannar här och vittnar för tickon. Så faktiskt så sent som i det så tar jag skulle för fyra med så tar jag taskarna och färg ut. Och så spyr mamma min vad har du taskarna och jag säger böcker. Det är självande en notatsbok och en biblia. Det kan virka så lite, men det är självande en möjlighet som förbi. En så nämmer möjlighet lyckat bara se biblia. Alltså det är så nätt, men jag valde att lyckas inte att ta av två möjligheter att vittna. Och grunden till att jag vet inte, det nämner det är i samband med det till visst mer hur tålen god är. Det är för liksom att är fettliga att i det samma och hvis jag arbetar för någon annan än för god så är det så länge sedan rekord. Men god självt om man är så stor, självt om han är skapt allt längt om vi var född. Självt om han är perfekter så inte han har lyckats att ha samfället med mig och han älskar mig och han säger och det är inte för att säga att det ligger mycket hos vid liv att jag tog god och älskar honom men det gör ett för mig och det som jag sen kom fram till kanske jag själva det blev mitt att dra det var det jag vet att tar man så ser till så vill jag liksom ta ju mer en vilja och ska driva till att hålla av och pröva av nutchen. Och jag tycker vi är inte på att är den enaste som är i mina stöve att man liksom helt efter på grund av
att man liksom inte är ärlig för god, att man inte kommer till han vid ödlon. Han säger att han kan ta allt. Så vi pjörs inte att stryga oss bära på tung ting. Han ska nog ta det. Det är helst sikkert omkring annar inn her som eisen i tog støvene, og tog burde du eisene börja nødgen. Burde eisene lagt alt framfor i gode, og livet for han 100%, eller for at byrja på det, røyna det, hvis du ikke langt gjørs det. Og ja, som Absalom sier, så evne forstående vendt ut av Jesus. Så om du trust, ikke trust, eller ikke er frelster, så vil jeg gjerne heita til at jeg venter inn av Jesus, ikke etter honom. Det er ikke så vi kan gjøre. Han har gjort alt til det eneste, til å ta imot i honom. Og om du er frelster, eller frelst, og du kanskje helter at du mekner ikke holde fast, eller at du fettler atter, så vil jeg at heita til om meg selv, at liksom, jeg venter inn i Jesus. Jeg synes som sangren sier at han må holde fast. Det er jo ikke vi til god som helder i åkken. Og jeg fikk en vers i jar, som av min stål. Jeg vet ikke om jeg fikk det samme, jeg heldte det. Men det er hevende i egene, vend av Jesus, opphavsmann og fullkomna troerne, som for gledene i fyr hånden la tålen la jeg krosse, og la ikke i vannærene, og sitter nå i høyre, så i hasadens gods. Så det er, ja, bare min oppmuntran. Det några år siden jeg ble frelst, jeg var trykket en lunsje, og det var imenskere toger. Bæg upp og ned til rærmen til ångan til, altså man kan alltid komme til han, og ja, jeg var bare at jeg vil død til måtte bli vi at halde av at ikke stekka, og jeg for meg selv til at jeg er ødelen for den. Amen. God kvöld, får man vatten. Jeg tror ikke det som er nervøs, så er det. Jeg heter Simon, jeg er 16 år. Om du vil gjerne plassere meg, så er det foreldre som er Hanna og Gunnar Nilsen. Og jeg ble senest så nevnt jeg Abba min, så det er ikke at jeg fikk vite at det var godt at nevnt jeg. Så Abba min, han er Andrew Christiansen, så videre det. Jeg kan ikke klasse, og jag ber henne notat. Och det som jag kan säga till att jag är en frälster syndare. Och det vill säga att jag har funnit en biljett som fer till en otrolig sted, som fer till himmelen, här jag ska vara i alla räver. Som är reellt glad för det. Ja, men nu har vi få. Och ja, men och det som han har gjort mig till är en otrolig, man kan kalla en fällskap. Jag finns otroligt vänner som jag vet inte. Bra. Og jeg finner foreldre som har lagt meg alle veien. Og til dømes nå, jeg har akkurat vært til en fønger da. Og nekker folk som jeg kjenner. Og det er første for at jeg har vært til en fønger da her. Jeg har sett mer bøyblir litt av en båre enn telefoner. Jag har inte tittat på flera, men jag ser att vi bor i också. Det är så cool. Och att Herren han viskar och om du sitter här inne och inte har tid emot det
Jesus som din frälsare, så hej är vimmalt här till att det är det bästa och viktigaste avgörande som du kan täcka och i Rombravet öde känt vers. Rombravet 29 slida fram så inte år med skaft. Här. Tu i munnen gjortar Jesus som Herre och trust i hjärtan att God raste han upp från ham dig så skall du vara frälst. Om du sitter här inne och inte har gjorta God som din frälsa eller Jesus som din frälsa så ända du i avgör förtäpning. Här i tar vi bäringt. Men om du sitter här inne och har tid mot honom så först du att bara ha det gott. Inte annat. Du vill bara ha det gott. Jag släcker upp nu notaten här, Jammer. Ja. Här och... Nu var det kilo i tassen jag skriver. Vi blir läsa det så is. Och... Ja, och så var det jag skriva ja, Johannes 3:16 säger om du i munnen gjortar nej, nu säger skrift om att du så älskar jag god heimen att han gav sån sin hin einborna för att kvart han som tror han ska inte förtappas men ha evigt liv. Att här är en god som älskar och sån att han gav sin enaste son för att vi kan släppa till himmels. Så alla åkar synder, allt att du gör skaft. Du synder flere för det. Det vet jag. Det har jag gjort. Att allt att du gör rikt i det, och gör, och det som du första gör, och det som du har gjort, till att sätta krossen. Så var det också lika. Eftersom evne var väntigt eja av Jesus, så lika hans kom en så öliga gång döme till att om vi tar Peter han får ut av vattnet vänt ut av Jesus medan Jesus ständer ut av vattnet här bant och medan han hickar av Jesus så klarar han att gänga av vattnet så är allt görligt men så känns man ber hitta någon om sig och inte vänt ut av Jesus så blir han söka det är det samma som vi skulle göra. Halt i eia av Jesus, så kunde du göra allt. Han är otrolig. Ja. Ja, varsågod. Vi kör bara. I sin fängden så var det en som heter ja, vi kör. Och i sin god, han bröt folk. Det tog vi frälst, det tar vi du bröt det. Vi tar ju Noah som han kallar sig en bandit som han säger och han säger han blev han säger det också ofta. Men han är väl ute man ska säga han är väl i hemmen som man säger. Och så en dag så jag och en vänner som är vid för har så vi möte eller vi var nog snäck men det är en vänner som är. Vi hade vi möte och vi så också vi för en tur om man makt till att ta upp för du tjej och allt det. Och ta med vid er här så möter vi till Noah och han är ju över bynum. Han är alltid inte mött. Han blir uppvuxen i en samkommet. Han bara fyllt vid hans skrev. Och vi möter Noah och han ber sig att gråta framför mig. Och han säger att han attlar sig för att möta men tar droppar han. Och vi fyllde så vi Noah ut till rennebredden och allt det där och han gräter och han säger allt. Han fortäller oss allt. Han säger att han
at han vil gärna komma fyljas vid och komma han vet bara inte hur och vi bjöd honom till ungdomsmöte och bibeltimmar som vi hava och han fick allt, han fick telefonnummer och Snapchat och allt och så igen han dagen så har han bära vid en 4 minuter för mig. Han har finnit en otrolig talgave som flesta av dem har gjort gör. Och sen är godren som har hjälpt honom, han är otrolig. Absalon, han har varit fyllt vid allt ungdomsmöte, alla städerna. Han har stinner mött upp, görskvälde ta klockan har blivit nog snägg, att när sätter man möte utgör så säger nu är klockan nog han blir med upp så nu är klockan nog snägg, nu räknar jag Absalon för en hem. Nej, klockan 11:30, hvis ikke klockan 12. Här känner han i gången otroligt att man kan mötas här och hälsa på allt folk och vara tacksam för att man har en så god god som älskar det. Och nu kan jag notatna i skufforna här bara till att han säger med att kan det öftast numera fölkje eller gode. Jag är som är gode, det ska så säga. Så nu får jag göra det som jag pleier göra. Om du sitter här inne och inte är frälster och inte vill titta mot gode, så enda du och jag får färdig hos deg vi alla över. Här som är inte för att vara, och de flesta att han inte får vara här inne. Så vi får vara ett fantastiskt sted. Samman vi god och i himlen. Det kan vara att du dörst och så enda du är. Eller att Jesus kommer efter dig. Så är det att vi är dömt till att enda i eviga förtapping eller enda i himlen. Att det var så den syskata som är heja sida. Och att vi här inne sitta och läsa i en bok som är flera tusen år gammal. Som har visst rätt om att alla tror. Eller du kan lusta efter en kvarjon Hanus och Janus och internet som säger att det inte passar. Ja. Så skulle jag lycka säga att det var att nu är det så liv jag där. Nu höstdagen så är det vi är 25 ung som färd till England. Ja, vi skulle om ska jag leva som vad det är. Det som är vilt att det är inte det ganska sent. Vi skulle till England. Man kan kalla det bibliska. Jag vet inte vad det är. Stävna bibliska leva akkurst. Vi är trutcher havn och 22 ung ur Klaksvik som skulle till England och bara det med att det kunde klara be för oss för att vi skulle få uppbygging. Men vi är så levande och vi må komma att ta det gott. Så om det blir för oss det blir ordentligt gott. Så efter så. Det är Lucas spyr om jag också är så det är nog gott att ända stanna vid sin chans nu. Det är Astana Johan du ända. Astana Johan du ända. Så säg om vi kunde ända vi så han kunde säga någon heter. Jag har Jesus valt att fylja. Han sover. Och utan instrument alla där bara att synja. Till vi går komma på pallen sångar och alla där men så man kan ända stanna till chans nu det blir ordentligt gott. Ja. Tack för mig. Amen. Ja, tack för det tillbaka. Vi får synja Livsala vissa. Och till välkomna resa till och synja väl vi.
Sala vissa Jesus moj. Han min vinner, kallar mig sång. Sala vissa fylgjørst alltid. Liga mot sala, ansara mig. Samuel kan få